Du nämnde ett begrepp här innan, art... Artrikedom. Ja, det leder oss in på sista ämnet. För Botswanas president Mokwetsi Masisi hotar med att skicka 20 000 elefanter till Tyskland. Och han säger, citat, det är inte ett skämt. Slut. Hur ska han flyga in dem? Med båten, tror jag. Med båt, ja. Ta en elefantens flyg. Jag tycker den är ganska intressant ändå, för det framhäver lite grann den här konflikten mellan, det är klart vi ska ha artrikedom, det är klart vi ska skydda arter. Jag skulle aldrig påstå något annat, men det är klart det går ju ut över människorna som lever i de här länderna där, afrikanska länder. Alltså det blir svårt någonstans kanske för dem att idka jordbruk och liksom utveckla sig om allting ska vara ett naturreservat, man får inte göra någonting och sånt. Ja, han påstår ju att de förstör en hel del egendom och att de är en fara för människorna där och att elefantstammen har exploderat, att det är väl 130 000 elefanter nu i Botswana och de har alltså världens största stam för tillfället och han menar på att det måste skjutas av fler elefanter för att det ska råda harmoni, men där får man tycka vad man vill om. Men jag tänker innan vi går in på det så kanske vi ska förklara varför han hotar Tyskland med det här. Ja, alltså, det är alltså Tysklands miljöminister, det är en vänsterregering. Man kan tänka sig ungefär som Miljöpartiet i Sverige. Alltså de vill att det ska finnas så mycket varg i Sverige som möjligt. De vill ha vargrevir överallt för att det är så bra för artrikedomen och så vidare. Men vem går ut över? Jo, jordbrukare förstås. Ja. Och människor som lever på landsbygden. De vill inte ha vargar överallt. Och människor i Afrika, och oavsett vad gröna politiker i Europa tycker om, att oh, men det är så bra när det finns så många vilda afrikanska djur på afrikanska kontinenten. Människor som bor i Afrika kanske inte tycker att det är så himla roligt att det är elefanter som springer runt helt obehindrat. Och du får inte skjuta av dem hur som helst heller. Det spelar ingen roll hur många de blir för... Ja. Det här är ju alltså en riktig konflikt. Mm. Men du förklarar det inte riktigt här nu heller, så jag får göra det. Ja, den tyska miljöministern har alltså på något sätt... Jag tycker inte att det här hotet kanske är befogat, för hotet kommer efter att Tysklands miljöminister Steffi Lemke tidigare i år har lagt fram ett förslag om att förbjuda import av jakttroféer på grund av problem med tjuvjakt. Och jag tycker ju inte tjuvjakt är bra, eller jag förstår inte varför man vill ha jakttroféer, men det är därför hotet... Nämner han tjuvjakt? Ja. Så han vill förbjuda troféjakt och det här då har fått Botswanas president och rasa. Och då vill för det här förbudet skulle utmana botswanierna. Ja. De lever väldigt mycket av att, antar jag då, att man har, att man ägnar sig åt jaktskytte. Men kan de inte ha alltså, reglerad skjutning eller jakt istället? Alltså det här med jakttroféer, alltså, jag tycker det är hemskt faktiskt. Jag tycker det. Man bara skjuter dem för hornen. Liksom. Jo, men alltså, om det är många djur, det är det som är problemet som sagt. Om det är för många elefanter och det går ut över mänskliga näringar, då får man ju skjuta av vissa. Det är ungefär som man gör i Sverige, man reglerar vargstammen. Vad ska man göra med vargen? Man kan inte äta varg till exempel. Vad gör man med vargen i så fall då? Men i ett försök då att motverka den här... Ja, men precis. Men det är ungefär som en jakttrofé i så fall. Ja, så men vad är problemet? Den här överbefolkningen av elefanter då, så har Botswana givit ungefär 8000 elefanter till Angola och 500 till Mozambik. Och tidigare i år mottog London ett liknande hot när Botswanas regering ville skicka 10 000 elefanter till Hyde Park. Nej, men alltså, men vilken stil den här presidenten har och hotar med elefanter. Alltså, han är trött på västerländsk politisk korrekthet i de här sakerna. Ja. Som sagt, jag har inget emot artrikedom. Det är klart att elefanter ska få finnas och så vidare. Alltså, det är inte bra med tjuvjakt, absolut inte. Men sen, det går ut lite grann över människorna som lever i Afrika eller människor som lever på landsbygden när de här gröna politikerna sitter och ska fatta massa beslut och vara moraliskt högfärdiga gentemot jakt som pågår någon annanstans. Men det verkar ju som i alla fall inte att elefanten är utrotningshotad just på Botswana då. Men är den det på andra ställen? Ja, det lär den väl få vara, antar jag. Det är väl därför man ser det som en hotad art, naturligtvis. Ja. Alltså, för att den här utbredningen har ju minskat. Totalt, liksom. Ja, även om den kanske har ökat i Botswana. Då. Mm. Jo, men så är det ju lokalt. Alltså, alltid, samma sak med vargen. Alltså, vissa vargrevir är ju ohållbart stora, vittnar man ju om, historiskt sett och sånt. Så då har man ju blivit tvungen att skjuta av väldigt många. Men jag tyckte det var intressant det du sa innan med att typ, ska hela Afrika vara ett naturreservat? För att det är ju ofta, alltså, många av de djur som är utrotningshotade, det är ju... I Afrika, alltså... Ja, så stora däggdjur i Afrika. Ja, exakt. Och det är ju svårt, tror jag. Vad ska gå först, människorna eller djuren? Ja, precis. Man måste ju förstås ha... Eller det är inte så svårt. Så
Men... ja, alltså man måste ju ha förståelse för den här konflikten. Som, ja. Det är det jag tänker. Att jag tycker det var ganska ögonöppnande ändå, liksom att det här är så det är så här de ser på det här problemet. Mm. Att det kanske inte är så himla bra att man reglerar alla de här sakerna med jakt, angående jakt och sånt. För det går ju ut över människors näringar. Man länder i beroende. Personerna där försörjer sig på de här... Jag får förtydliga så ingen missuppfattar mig. Jag menar ju då att människorna har ju första rätten. Ja, men typ. Alltså, att de ska kunna leva sitt liv. Ja, precis. Vi kan ju inte säga till botswanorna att de ska... Nu får ni ge maka er, för nu kommer elefanten att leva här. Alltså, det håller ju liksom inte någonstans. Och det är återigen parallell... någon balans. Ja, men precis. Återigen parallellerna till vargdebatten i Sverige. Mm. Så man tänker ju sällan på det där. Alltså, man tänker just på hur det är i Afrika. Man tänker det är mycket tjuvjakt, mycket korruption kring det där. Alla stackars djur där och hemska människor brer ut sig i tredje världen helt enkelt. Men det här är en problematik där och det måste man ha i åtanke. Men så är det ju i Indien också med, med tigrar. Ja. De dödar ju människor. Alltså, det är ju riktigt farliga djur, verkligen. Farliga rovdjur. Så man får ju, det måste ju absolut slås en balans här. Mm.